You went out without me. Looking be so cruel, say goodbye, darling. Titta upp i taket. Bra. Gick det bra eller? Ja. Härligt. Är det några whips? Det är Jordans. Tjenare! Hej Havana, vad käkar du för något? Käkar du upp mamma? Min mamma! Nyvaken. Ja. Härligt. Äter hon någonting eller? Eller håller hon bara? Nej, hon bara håller bananen som en liten trofé. Ska jag ta bananen? Vill du inte ha den? Ska du ha en napp i munnen Havana? Ska vi gå ner och käka? Tomak, ja. Är han bra eller? Ja. Ja. Vad har du då, Havana? Wow! Det klöver, får jag se? Wow! Var det kul här idag eller? Ja. Ja, härligt. Lite giggigt du. Pappa hem och tvätta. Det är bra. Var det en bra krossdag? Jaha! Är det lördagsgodis nu? Ja. Mm. Först kross, sen lördagsgodis. Eller hur? You went on without me. Looking be so cruel, say goodbye, darling.